Vi ska titta på hur man deriverar trigonometriska funktioner. Och då ska vi titta på först derivaten av sin x. Och om vi har funktionen f av x är sin x, så har den derivaten cos x. Och det här finns ju även i er formelsamling, så det behöver ni inte lära er utan till. Hur kommer man fram till det här då? Jo, då ska man använda derivatans definition. Och då tittar man på ändringskvoten. När vi har ändringskvoten mellan x och x plus h och h går mot 0. Det är ju derivatans definition. Då så, ska vi se, jag gör den här lite större. Så, då sätter vi in sinus x plus h minus sin x. Och det här sinus x plus h, det är en formel, det finns någonting som heter additionssatsen för sinus. Och den har vi här. Sinus v plus u är sinus v gånger cos u plus cos v sin u. Så man tar alltså sin v först, cos u, och sen byter man om och tar cos v sin u. Så den använder man i det här beviset. Så då gör vi alltså så här. Det här blir sin x cos h plus cos x sin h minus sin x. Och då ska vi se om jag tar tillbaks det här så att vi får så. Då så delar vi upp det här i två stycken olika bråk. Och då bryter vi ut sinus x ur vi bryter ut sinus x här. För vi har sin x gånger cos h och sen har vi minus sin x här. Så då bryter vi ut sinus x och skapar det här bråket här. Sen tar vi det som vi har kvar, cos x sin h. Det är den här termen där. Och sen ska vi kolla lite på dem där. Ja, då så ser vi att vi kollar på kvoten sin h genom h. Och det här är ett standardgränsvärde. Och tittar man på det här i Excel, då kan man stoppa man in mindre h-värden och då ser man att den här kvoten går mot 0. Och det är ett standardgränsvärde. Alltså sin h genom h, det går mot 1 när h går mot 0. Sen gör vi samma sak med kvoten cos h minus 1 genom h. Kolla på den i Excel. Stoppa in mindre och mindre h, då ser vi att den här kvoten går mot 0. Då betyder det här att den första termen här kommer att försvinna helt. Och här får vi kvar bara cos x gånger 1, som alltså då är cos x. Så vi har visat att derivatan till sin x, den är cos x. Så, då tänker jag att vi ska titta på en uppgift ifrån gammalt nationell prov. Då står det så här. Vi har f av x är lika med sinus 2x. Nu står det sinus 2x istället för x. Men då tänker vi oss så här, det här är en sammansatt funktion, så då måste vi ta inre derivatan gånger yttre derivatan. Och då kommer derivatan bli 2 gånger cosinus 2x, eftersom 2 är ju inre derivatan till 2x. Men vi har alltid kvar vinkeln här 2x, den ändrar vi inte på. Vi kan också titta på en till uppgift. Då ska vi bestämma f' av pi tredjedelar, då f av x är lika med sinus x. Då deriverar vi först. Ta fram derivatan till sinus x och den är ju cosinus x. Och efter det så sätter vi in pi tredjedelar. Och cosinus pi tredjedelar, det är ju cosinus för 60 grader. Och cosinus för 60 grader, det har ju värdet en halv. Och det finns ju också i eran formel, den här till nationella proven ska vi se. Om vi har den här, det ska också finnas de här värdena. Här har vi den. Då tittar man här, om man inte kommer ihåg det här utan till. 60 grader, pi tredjedelar, cos är en halv. Så det här behöver man inte heller lära sig utan till. Så, ska vi titta på en till. Derivera f av x är lika med 4 sin x. Då deriverar vi här. Då 4 händer ingenting med, den konstanten är kvar. Men sin x, det blir cos x.
Och sen, den här är lite liknande den vi tittar på förut. F av x är lika med sinus 4x. Då kommer 4 att komma framför, därför är det den inre vatan. För här är 4x den inre funktionen. Så att det blir 4 gånger cosinus 4x. Så. Då är vi redo att kolla på derivatan till cos x. Och derivatan till cos x, den kan man ganska lätt få fram om man har derivatan till sin x. Eller kan man göra ett liknande bevis som vi har gjort. Men cos x kan man skriva om som sinus pi halva minus x. Och det är också en formel som jag är säker på finns i er formelsamling. Ska vi se. Nej, den kanske inte fanns där. Nej, den fanns nog inte. Men den är väldigt vanlig att man använder. Så. Nej, den fanns inte. Men det är en vanlig form. Men man brukar stöta på den här i matte 3. Då skriver vi om cos x som sin pi halva minus x. Då deriverar vi sinus pi halva minus x. Ja, derivatan till den här. Det är ju cosinus pi halva minus x. Men eftersom vi har en minus x här så är minus 1 en inre derivata. Då får vi minus cos pi halva minus x. Och cosinus pi halva minus x är sin x. Så derivatan till cos x den blir minus sinus x. Så deriverar vi en halv cos x, då kommer vi få en minus en halv sinus x. Deriverar vi x minus sinus x, då kommer vi att få 1 minus cosinus x. Deriverar vi summan sin x plus cos x, då blir sin x cos x och cos blir minus sinus x. Så, vi ska nu göra så här. Vi ska titta på lite fler derivator här. Och då ska vi titta på följande. Den här. Vi ska bestämma f' av pi sjätte delar. Då funktionen f av x är cosinus x plus pi tredje delar. Och här vet jag inte varför jag skriver f av x 2 gånger. Då ska vi se, då deriverar vi den här. Och då vet vi att derivatan till cos x, den är minus sinus x. Nu tittar vi här, istället för x här har vi x plus 3. Men, vi kollar, x är alltid det viktigaste och den etta framför x. Alltså kommer den inre derivatan att vara 1. Så det här blir alltså minus sinus pi plus, x plus pi tredjedelar. Sen skulle vi sätta in pi sjätte delar i den här. Då får vi minus sinus pi sjätte delar plus pi tredje delar. Och då får vi pi sjätte delar, pi tredje delar. Då gör vi om det här till samma nämnare. Och gör vi om det här till sjätte delar, då måste vi förlänga pi tredje delar med 2. Då får vi 2 pi sjätte delar. Minus sinus. Och då har vi pi plus 2 pi delat på 6. Det blir 3 pi delat på 6. Minus sinus pi halva. Och sinus pi halva det är 1. Så vi får minus 1 här. Och de här värdena finns också i formelsamlingen som ni får med er. Så att här finns det också i den här tabellen. Och kommer man inte ihåg de här trigonometriska värdena, ja då är det bara att titta i den här tabellen som jag snart ska få fram här då. 90 pi halva sinus, värdet är 1. Så. Nu ska vi derivera en som är lite svårare. Nu står det så här. Derivera f av x är sinus x i kvadrat. Då har vi en yttre funktion. Den är sin x. Men istället för sin x har vi en inre funktion som är x upphöjt till 2. Så då är det inre derivata gånger yttre derivata.
Då tittar vi x kvadrat. Vad har den för derivata? Jo, 2x. Sen har vi sinus x har cos x som derivata. Men vi måste ha kvar samma innehåll, så det blir cos x kvadrat. Så, då ska vi se. Ja, vi ska lösa en ekvation. Och ni löste lite sådana här trigonometriska ekvationer i matte 3. Vi ska lösa ekvationen f', derivatan är lika med 0. Då vi har att funktionen f av x är x plus sinus 2x. Då deriverar vi först den här. Då får vi 1 plus. Och sen derivatan till sinus, den är cos. Men vi har en inre derivata här, så det blir 2 cosinus 2x. Sen ska vi sätta den här lika med 0. F' av x är lika med 0. Då kommer alltså 1 plus cosinus 2x att bli lika med 0. Och då kommer vi att få att 2 cosinus 2x är minus 1. Och sen delar vi på 2 på båda led. Så cosinus 2x det blir minus en halv. Och cosinus x ska vara minus en halv. Då går vi in i våran tabell här och tittar. Minus en halv. Cosinusvärdet här har vi det. Då har vi 2 pi tredjedelar. Är minus en halv. Och det blir alltid plus minus när det är cos. Nu stod det inte hur vi skulle svara. Om vi skulle svara i radianer eller i grader. Men eftersom man brukar ha derivat, då har man alltid radianer. Så att då får vi att 2x är lika med. Det var 2, jag måste komma och glömma bort så snabbt. Minus en halv, 2 pi tredjedelar. Det är 2 plus minus 2 pi tredjedelar. Plus 1 gånger 2 pi. Delar vi på 2, då får vi plus minus 2 pi sjätte delar plus 1 gånger 2 pi. Och det här kan vi förkorta. Jag skriver det här svar. X är plus minus pi tredjedelar plus 1 gånger pi. Så det blir alltså vårt slutgiltiga svar. Då ska vi se, då har vi, ska vi titta på nästa och då ska vi bestämma sinus, derivatan f' av pi fjärdedelar. Och våran funktion är sinus kvadraten på x. Och då ser den ut så här. Den här är då sinus x i kvadrat. Man brukar skriva tvåan här. Och då så ska vi derivera den här. Den här blir sammansatt funktion. Den yttre funktionen, den är x kvadrat. Vi har alltså någonting i kvadrat. Men vi har en inre funktion och den är sinus x. Då deriverar vi. Då får vi inre derivatan gånger yttre derivatan. Och inre derivatan den är cos x. Inre derivatan, yttre derivatan, då faller 2 ner och sen får vi sinus x. För vi minskar den här ett steg. Så sinus x upp till 1. Och då så ska vi sätta in pi fjärdedelar. Och då kan man göra på lite olika sätt. Men det finns en formel för dubbla vinkeln som säger så här att... ska vi se vad vi har den då. Ja, här. Sinus 2v är 2 sinus v gånger cos v. Och då så går vi tillbaka. Den här kan vi skriva som 2 sin x cos x. Och det är alltså sinus 2x. Och då ska vi sätta in pi fjärdedelar här. Då får vi sinus 2 gånger pi fjärdedelar. Och 2 gånger en fjärdedel är en halv. Så det blir sinus en halv. Alltså lika med 1.
Men här kunde man ha satt in pi fjärdedelar på två ställen. Det blev lite mer att räkna, men det hade också gått. Vi ska titta på ett sista exempel innan vi ger oss för idag. Då står det så här, vi ska derivera f av x som är 1 genom sinus x. Då skriver vi om den här som sinus x upphöjt till minus 1. Och då så har vi en yttre funktion. Yttre funktion, den är x upphöjt till minus 1. Och den inre funktionen, det är sin x. Och då så deriverar vi. Då kommer minus 1 att falla ner. Jag kan förresten först ta den inre derivatan. Den inre derivatan är cos x. Så det inre. Den yttre derivatan, då ska minus 1 falla ner. Och sen ska jag sinus upphöjt till x upphöjt till minus 2. Men jag kan skriva den här i nämnaren. Då blir det sinus x upphöjt till 2 i nämnaren. Så jag får minus cosinus x genom sinus kvadraten på x. Så, det var det jag tänkte gå igenom idag när det gäller derivatan till trigonometriska funktioner. Så derivatan till sin är cos och derivatan till cos är minus sin.